The streets smell of ozone and fear. Inte kan spela GTA bara för servrarna nere. Och att spela på ett tag som behöver aktiveras. Men. Oj, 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 vad är det? Det var så länge sedan jag spelade. Center repet. Okej. Ja. Vad fan är min objektiv? Meet with the Wampoan elders. Okej. Det är de där, ja. Men naturligtvis ska vi titta runt lite först här. Dra vapen. Kan inte gå dit. Boop, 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 boop. Vad har vi där inne? Kiss 29. Och vad har vi här inne? Okej, ja, men då pratar vi med Elder Ng. Hon är nervös. Welcome to the Wampoa, my friend. I am Elder Ng, and these are elders Tang and Ip Ng. Thank you so much for answering our request for help. We had nowhere else to turn. As long as you can pay, I can help. As long as you can pay, I can help. Vi under hot, en efter en, oss äldre blir jagade av något monster. Som du kanske har märkt när du anlände, så har det varit ett annat mord i kväll eller i natt. Någonting, ja. When you disappeared, Elder, it was very put out. Jag är glad att du fortfarande lever. Men när du valde att gå din egen väg, jag var besviken. Men jag förstod fortfarande varför du behövde gå. Jag hoppas mina lektioner har hjälpt dig att växa. Jag förväntar mig inte till att tillbaka heller. Arbetet tar dig till platser däremot. Gör inte det här för att det är kul, Ip. Lärdomarna har hållit mig vid liv. Var är Getunde förresten? Jag förväntade henne att hon skulle vara här. Hon är död. Och det är Gan och Nakamura också. Och Tung, han dog i natt. Han mördade i natt. Så mycket blod. Du måste stoppa detta från att fortsätta. Det är därför vi är här.
Vi ska stoppa mörderiet. Tack Isobel. Vad hände med Tung? Samma som hände med resten av offrarna. Evisceration, vad fan betyder det? Ja, bra fråga. Och amputeringar. Amputering av lemmar. Vi skickade en vakt till att hålla folk utanför utifrån hans affär. Men han släpper in dig. När dog han? Någon gång tidigare i natt. Han hade låst sina, stängt sin affär. Men Ip stoppade. Men Ip stannade förbi för att fråga honom om några skillship han hade. Dörren var olöst och innanför såg det ut som en hemsk horrorsimulation, precis som alla andra morden. Det måste ha hänt efter solnedgången, för jag såg att hans affär var öppen när jag var på väg till att köpa lite nudlar till middag. Varför ringde du till polisen? Hongkong Police Force är inte välkommen här. De har försökt att tvinga ut oss flera gånger förut. Eller så kommer de hit för att anklaga någon för brott. Vi gör en massa tjänster för lokala gäng och triader. Tar hand om deras matrissäkerhet. Fixar deras utrustning och ser till att de har access till Hongkong Shadowlands hub. Vi är för värdefulla som resurs för dem till att förlora, så de skyddar oss när Hongkong Police Force eller vem som eller någon annan bestämmer att vi är en lätt måltavla. De hanterar vår fysiska säkerhet och vi ser till att skicka meddelande via matrisen. Sista gången Hongkong Police Force skapade trubbel startade vi sända assisterande chefens smutsiga lista över det trid. De fick de förstod hinten och backade upp. Vad kan du berätta om morden? De startade 2 veckor sedan. Den första var Gan. Vi hittade honom i hans lägenhet. Eviscerated. Han hade blivit sliten i bitar. Hans huvud hade blivit slitet helt av. Och det mesta av hans skinn hade blivit skinnat. Det var så mycket blod att det tog oss en vecka och städa upp hans lägenhet. Resten har varit samma. Alltid på natten. Alltid slitna i bitar. Varje scen är som en mardröm. Och varje gång har ingen sett någonting. Det är som ett spöke. Har ni skapat några fiender på sistone? Inte vad jag kan tänka på. Vi håller oss till oss själva. Vi köper och säljer teknologi. Vi är inte
Mercenaries, soldater. Vad är det heter? Köpesoldater, brottslingar. Vi gör affärer och vi är deckare. Deckers. Och även om någon var bedragen i en deal, så är det här otänkbart. Oavsett vad som gjorde detta, så var det inte mänskligt. Våldet och ja, det var ett monster. Oavsett, flera metamänniskor är monster också. Bara för det är hemskt betyder det inte att det är supernaturellt. Vad gör vampuans äldre? De skapar reglerna och sparkar ut folk som inte följer dem. De är en bunke med simpla tyranner. Det är vad de är. Nu är du orättvis, Isobel. Våra lagar är för det bästa för communityt. Vi håller Vampua och dess invånare säkra. Vi överser trade. Köp och sälj agreement. Med utomstående. För att se om de är bra för community. Vi bidrar med en guidande vision. Som en samkassa. You people are really weird. Ni är redigt konstiga. Vårt sätt kanske ser konstigt ut för dig, men de har hållit oss flytande för många år. Jag förväntar mig inte att du förstår. Jag är kallaren av Sprites. Blessings och köpa hia feng shui. Ja, jättebra. Hon är en shaman. Det är allt hon är. Hon har bara sån konstig snor på det hela. Hävdar att hennes totem är någon sorts all omfamnande maskin. Gud som lever i kretskort. Antika gudar och är en sak. Mitt däck, det är mitt. Jag byggde det. Ja. Bara för att du inte kan se eller beröra en sak betyder det inte att den inte finns. Bara för att du inte förstår det, så betyder det inte att du kan jag kan inte röra program heller, men jag kan bevisa att de har en effekt på den fysiska världen. Dina det är bullshit. Den här killen behandlar drones som de är levande saker. Är det så? Jag är den första och...
Head of security. Det är allt. Det vore vist att fråga invånarna av Vampua trädgård om de har sett eller hört något efter att ha gått till Tungs sinneskarnival. De kanske har hört saker som de inte har sett. Okidoki. Kan man prata om dem igen? Hejdå. Hejdå. Are we going now? Vi ska gå dit, Willem, men vi ska höra här. Är det någon som vet någonting? Innan vi går in där. Nej, det är bra. Du behöver känna dig säkert så. Portolam. Till din service. De berättade att du skulle vara bla bla bla. Berättade om vad som hände med Tung. Bara grunderna. Ja, det är ingen grundligt. Ja. Ta dig samman innan du går in. Och sånt. Så blodigt. Vad har hänt med väggen? Oj, de har smetit blod. Det här är inte naturligt. Någon smetade blod över väggen. Varför smetar de blod på väggen? Ser ut som en psykolog typ för dig. Eller, va? Då tittar vi på den här då. Hans lemmar har blivit avslitna. Kära himmelen i Tene, jag har inte sett någonting som det sen faster Wong försökte gömma några gräddsticks i en djävulråttas bo. Det tar mycket för att kunna vrida min mage, men jag är säker på att vi har en vinnare idag. Det här är fan helt jävla vridet. Jag håller med. Det här är inte mörder. Det är mer som, jag vet inte, en matfrossa. Undersök kroppen, gubbet. Du är bussen. Han såg aldrig komma. Det var inte någon djur. Jag vet inte varför brann han om efter Tung, men det var definitivt inte som någon sorts sinneslöst kreatur. Kreatur. Okidoki, let's go in there. Bling, bling. What have you here? It's safe. Blippity blupp, blippity blupp. Blanka cred sticks. Nej, vi ska inte dit än. Vi ska titta här först. Ja, bra. Så, the book. Blip, boop, blip, boop. Error.
rensat hans stash och better than life. Då går vi ut och ska vi se här. Okej. Okay. Sök efter moral i Vampuagala. Vad gör du här, Porter? Det är inte allt möjligt. Blop, blop, blop. Nej. Nej. Slutade stället. Då går vi varvet runt här igen. Jag tror du mördar om det är Mengo. Eller vad du hette. Blablabla. Sök av. Låt mig gissa, du är frilansaren som elders betalar för att kolla efter in i undersöka morden här omkring. Det är rätt, vem är du? Kalla mig Demergo. Jag är inte någon av vampyrerna, men jag har varit där till länge och förstår att de inte tänker två gånger. jag har varit där till länge så att de inte bryr sig om att jag är här. Så vad har du funnit hittills? Är du väldigt nyfiken för en random snubbe? Slumpmässig snubbe? Det är arbets nyfikenhet. Jag brukar vara med New York poliskår. Bla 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 bla. Blood sample. Bla, bla. Så varför undersöker du inte det? Okej. Jag kan läsa objekt. Det kallas för psykometri. Hur du mördar någon, om någon älskar det eller var rädd för det. Blu, blu, blu. Nej, jag kommer inte läsa någonting du hittar. Han var inte rädd när han dog. Vill du söka? Väldigt säkert. Simplest explanation. Det var inte incident. Det var inte... Va? Mm? Ritual. Jag tror inte att morgon är patologisk. Jag vet om morgon bla bla bla. Det börjar några veckor sen. Yes. Här är ett gäng där i garaget. Och så ska vi, vad kan du berätta om då? Inte mycket. Samma workshops. Det är hög kvalitet på saker. Så, nu har vi det garaget. Vad kan du säga då? Tjena Gunde. Keita, förlåt. Dumpy looking man. Nej, jag vill inte ha fiskbollar. See you later, Keita. Så tänkte innan vi går in där ser vi så här. Save game. Save confirm. Och här. Japp, här blir lite slagsmål här inne. Stå upp i tyngdlagens namn.
Det är tillräckligt långt, lady. Total carnage. Business is business. Tall gray rain poncho huncho, also smart about how he came and went. What happened in the fight for the songs? Boop, boop, boop. Okay. Kan tappa nyckeln. Vem kan annars... Port och Lam har nyckel till allt. Okej. Okay. Det är han vi pratade med innan. Never mind. Upp för fan. Vi har sparat, nu ska vi attackera dem och sen ska jag gå och lägga mig. Man behöver inte attackera dem, antar jag. Man kan ju få tillgång på något annat vis. Okej, nu var det ju ett tag sedan jag spelade här, så att... Ow! Punch me in the face! Den där är ju inte bra då. Skulle man kanske... Duncan, vad har Duncan att erbjuda? Slaktade. Pew pew pew. Ow. Ja,
ta två. Det är säkert att vi träffar där alltså. Ja, precis. Och sen kan vi kanske göra så. Senast när den healar. Line of sight. Kanske träffa där. Träffa inte där. Och det är ju inte en bra plats det här att sitta på riktigt. Men... Yay! Din jävla tomte. Au! Alltså... Det där är fan inte bra alltså. Och nu... Rätt rätt! Kan sätta aim på sig själv, så. Och det får vi nu skjuta på där. Så. Och den där jäveln där också. Slå på mig. Amen. Oh, jävla. Dö. Tack. Sen har vi den där. Så om vi drar tillbaka. Där. Så kanske vi slipper den uppen där borta en liten stund. Yay! Poison fog. Det skulle nog vara rätt. Och där va? Och
Sen tar vi en aimed shot på Hanna. Kill you. Så jävla bryg. Alla dom hela tiden. Pew. Så ökar vi aimen på dig där. Things. Okay. Pop, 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 pop. Kolla med e-mailen. Ah, jag spöken. Oro Kang. Monster. Okay, okay. Yes. Ja. Då tror jag min son att slut för denna gången. Tack och hej. Karatepastej. Och puss på gumpen.